Alltså det regnar just nu. Men idag guys ska vi göra en chill video. Idag ska vi göra en chill video där jag sitter, jag tar det lugnt och vi ska prata om hur du ska ta dig upp igen. För jag vet att det här är ett väldigt jobbigt ämne. Alltså jag vet att det är väldigt många som är alltså som kämpar i botten ganska själv eller ganska ensam. Och många vet inte hur man tar sig upp, många vet inte vart man ska börja, många vet inte hur ja, men hur man ska bara ta sig tillväga. Och det är jätteförståeligt, det händer. Och för att lära sig hur man ska ta sig upp igen, det är att acceptera saker. Du måste kunna acceptera vissa saker som händer i ditt liv för att du ska kunna ta dig upp igen. För utan de här grejerna, utan de här motgångarna som du har varit med om, du kommer inte, alltså man kommer inte ta sig långt. Alltså det är, nu börjar det regna jävligt mycket alltså. Jag gillar regn faktiskt, men inte hela tiden. Men ja, det jag skulle säga, du kommer ju aldrig kunna förstå riktig glädje om du aldrig har mått som värst innan. Alltså du kommer inte veta, alltså du absolut, du kommer kanske kunna uppleva riktig glädje, men det kommer inte vara på samma sätt som när man vet hur det är och mår riktigt jävla dåligt alltså. Och det är typ också väldigt bra att du kan ha mått dåligt i ditt liv för att du ska kunna ta dig upp igen, förstår jag menar. Det är därför ibland vissa när man går till jobb och när man ska börja jobba i ett nytt ställe, ibland vissa kommer inte acceptera dig för att du inte har erfarenheter innan. För att de vet att en person med erfarenheter vet när det kan bli svårt eller sådana saker. Jämfört med en person som inte har varit med om det innan. Men det är ändå så här lowkey dumt och fult att inte, alltså snälla, hur ska jag få erfarenheter om jag aldrig får börja någonstans? Okej, vi ska inte prata om det där. Men förstår ni hur jag tänker? Alltså det är väldigt viktigt med att veta hur det känns och vara på botten är ganska nödvändigt ändå. Men det jag vill komma fram till nu, det är acceptans. Att du accepterar det här, att du mår som du gör. För att du ska kunna ta dig upp igen, du måste acceptera att saker har hänt och att du mår som du gör. Nästa sak, det är att våga fråga. Alltså våga fråga, sätta dina känslor, våga fråga andra människor i din närhet hur du ska göra för att du mår så jävla dåligt. Våga fråga hur du tror alltså du kan få hjälp. Våga seek help. Om du är religiös, vänd dig till Gud. Om du inte är religiös och alltså, har lätt att prata med andra människor, prata med andra människor. Och försök med hjälp av dem och kanske få den hjälp du behöver. För att vi människor har varit med om olika saker. Alla människor har varit med om olika saker och har olika syn och perspektiv på saker. Så att faktiskt gå till någon som man bryr sig om eller som man kan alltså, ha tillit till, kan faktiskt hjälpa dig jättemycket beroende på den här personen och vem det är. Så jag skulle ändå alltså, uppmana dig att våga ta hjälp. Våga göra det för att du förtjänar hjälp. Och du förlorar inte heller på att faktiskt söka hjälp. Så jag skulle uppmana dig till att få hjälp eller söka hjälp. Om det är på den religiösa fronten eller om det inte är på den religiösa fronten, sök hjälp. Och jag är en sån person, jag gillar att söka hjälp när jag verkligen inte har några answers at all. När jag är så här, vet du vad, jag har försökt det här, det funkar inte, vad fan ska jag göra nu? Alltså jag kommer gå in i väggen typ, jag behöver hjälp. För jag är en person, jag är väldigt så här, jag gillar inte att ta hjälp. Alltså jag är så här, ja du klarar dig själv gumman, snälla. Men inte alltid, förlåt men inte alltid. Alltså varför finns människor om vi ska klara oss själva? Vi är sociala varelser, vi behöver varandra. Det är klart att vi ska kunna ta hjälp av varandra, hur dåligt den är alltså. Alltså hur dåligt det än är. Sen är jag väldigt inre. Jag är så här, du ska ta hjälp av dig själv, du ska gå in i dig själv, du ska försöka söka det du behöver. Alltså söka, alltså you seek yourself inside before, alltså innan du pratar med andra människor. Det skulle jag personligen gjort. Men det här är när jag redan gjort de här grejerna och mitt, alltså nu min, alltså inte enda utväg, men ett sätt att först kanske hitta den där jävla pusselbiten är att fråga någon eller att fråga om hjälp. Och du ska inte skämmas heller, alltså att fråga om hjälp. Det är absolut inte skämmigt. Alltså jag har hört sjuka saker, alltså folk skäms inte över sina problem när det väl handlar om kritan. Alltså folk gör inte det. När man behöver hjälp, jag lovar, det kan handla om vad som helst. De kommer säga till dig, lyssna, det här har inte hjälpt mig. Alltså det kan vara vad som helst. Och det är faktiskt sjukt.
Det är sjukt. Och sen för att du ska kunna ta upp dig en del att göra grejer du tycker om. Alltså vi människor, jag tror det finaste vi har är att älska. För jag tror älska, ordet älska eller känslan att älska, det är det finaste vi har i den här världen. Ja, alltså det är så fint att älska. Inte bara en människa med det man gör och hur man har det och alltså bara allmänt sin familj, sina kompisar. Det är så fint och vi människor, jag tror alltså egentligen vi är här egentligen för att älska. Jag kommer stå fast vid det. Vi är här för att älska varandra, men ni vet det här egot som alla har, det är fan illa. Det är jävligt illa. Men gör det du tycker om att göra. Det skulle jag ändå uppmana er att göra grejer som ni tycker om. Och det kan vara som en som du gillar att träna, gå ut i naturen, rita, måla, kolla på film, skriva dagbok, jag vet inte. Det kan vara vad som helst. Något som du verkligen älskar att göra. Så en till grej man ska också tänka på när det kommer till att försöka ta sig upp igen, det är att tänka långsiktigt. För att absolut det är jättevanligt att man är i sin egna bubbla, att man mår dåligt och att man inte fokuserar så mycket på där när man är här, vilket jag förstår, jättevanligt. Men man måste tänka att det här inte kommer vara forever, inget i det här livet är permanent, allt är tillfälligt och därför ska du också tänka att om du är på botten, då måste du tänka, okej, jag kommer inte må så här hela tiden. Jag har någonting att se fram emot. Har något att se fram emot. Skriv en lista på hur du vill att en bra person ska må. Och hur en bra person ska vara och bete sig. För att det är också så du kan börja se fram emot någonting. Det är jätte... För vi människor, jag tror inte du förstår när man ska... Och till exempel åka utomlands, hur mycket man längtar. Och man vill bara att man ska vara där, när man ska komma. Ni vet, alltså det är bra. Eller det känns bra om man är så här, okej, yes. Jag kommer sluta nu, jag kommer jobba jättelänge. Men jag vet att jag kommer få semester. Eller jag kommer chilla till mig efter. Samma sak när man mår dåligt. Absolut, du kommer må dåligt. Du kommer vara nere i botten. Hur länge? Gud vet. Men du kommer med mål och planering om att du ska må bra inom en månad. Om du lägger en stabil planering på att du ska må bra med en månad, du kommer se fram emot det. Varje dag kommer vara lättare att alltså ta sig igenom. Och en sak som du måste göra för att också kunna fräscha upp dig själv, och inte bara fräscha upp dig själv utan för att kunna må lite bättre, du gör de här pyttesmå sakerna under vardagen. Alltså när du vaknar, bädda din säng, borsta tänderna, tvätta ansiktet med kallt vatten. Moisturize yourself. Förstår ni? Gör saker bit by bit. Saker, sådana här små fräscha grejer. Ligg inte i sängen hela dagen och bara tänka på hur dåligt du mår. Utan gör saker. Börja stabilisera er själv med att strukturera din vardag. Vi tar dag för dag. Systematiskt. Och du får inte glömma bort, du kommer inte må så här forever. Ingenting varar forever. Inte ens livet. Så du kan bet att you're not gonna feel bad for so long. Det är okej. Jag lovar. It's fine. Men vi hörs i nästa video. Guys, ni vet vad ni ska göra. Prenumerera, subscriba, dela. Ni vet redan. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Må bäst tills dess, så hörs vi.